Och det var två tuffa år fyllda av byråkrati innan statyn kom på plats. Länsstyrelsen skulle säga sitt, länsmuseet skulle säga sitt. Men sen tog den religiösa i Vänersborg till sitt hemliga vapen. Samtliga kristna föreningar och kyrkor och sånt i hela kommunen har hjälpt till med detta här. Och de har till på köpet haft bönaftnar kring det här att den ska komma på plats så småningom. Och nu är han där. Så bönerna har burit Jesus genom byråkratin? Ja, jag skulle nästan kunna tänka mig att det har varit något sånt åt det hållet. Men hade du en klar bild av hur Jesus såg ut eller blev den bilden medan du gjorde statyn? Den bilden, den blev ju och växte undan för undan, men trots allt så ifrån början när det gick ut förfrågningar till olika konstnärer hur de skulle gestalta detta så hade jag den bilden klar totalt för mig. Vi har ju alldeles gratis här Vassbotten. Vi kan säga att det är en symbol för evighetens strand där Jesus möter oss efter jordelivet. Som liksom finalen när vi har vandrat vår pilgrimsväg så går vi ner och så möts vi av Jesus på evighetens strand, kan man säga det. Det kan inte bli tungt om med korset där uppe och en gravsten över den tomma graven och Jesus här nere. Det är ju tvärtom, vet du. När man har passerat korset och graven så möter vi ju Kristus och han är ju den levande och då börjar evigheten och det eviga livet. Så det tunga och svåra det ligger bakom oss, så kan vi säga. För att det jag ville göra så ville jag göra en Kristusgestalt som var personifierad för Vänersborg. Och i och med detta så har statyn fått det utförande som den har. Ansiktsuttrycket, var kommer det ifrån? Jo, det kommer så att säga med att välkomna in i mitt rike. Han önskar oss välkomna i sin dimension. Han står vid evighetens hav, symboliserat av Vänern som går in. Och det är ju så här, efter lidandet som korset symboliserar så har vi Jesus välsignelse och välkomnande gest in i hans rike. Skulle du kunna gjort statyn om du inte hade varit religiös själv? Jag vet inte. Det har väl kanske... Jag kände detta som en av de största utmaningarna som jag haft i mitt liv. Och jag tycker liksom att för min del så har vi nu kommit till den punkten där att nu står han på plats där han var ämnad ifrån början. Men du har ju inte bara med statyn tagit upp platsen här utan du har ju som sagt tagit hela sjön bakom också, för den ingår i statyn sjön, va? Ja, precis. Så är det, och den är så utformad från baksidan att man kan åka på båten och åka förbi och se från andra sidan att här har vi en Kristusstaty som symboliserar vår kristna tro.